Hej mina vänner, nu är jag tillbaks efter 2 veckor i YouTube-fängelse. Jag blev avstängd, en andra varning, för att jag la upp ett videoklipp om hur Ukraina bryter mot mänskliga rättigheter och tränar barn med soldater i den här Azov-bataljonen. Och det var förbjudet, tydligen. Så nu är jag inne på min andra varning och för 3 varningar inom en 90-dagars period så ryker hela kanalen. Så jag håller på att kopiera över det som jag tycker är bra till Swebtube. Och jag kommer länka Swebtube-kanalen både i beskrivningen och högst upp i kommentarerna. Så kommer jag fästa den översta kommentaren. Fästa den så att den alltid ligger överst. Ja, och nu ligger jag ganska många program back, så jag ska försöka att få upp det jag har gjort nu under de här 2 veckorna så snart det går. Vi har ju både 11 kaffe och lite grejer med Ingmars hörna och gubbpanel, så att ja, men nu är jag tillbaka i alla fall, så får ni hålla koll på grejerna och se till att ni vet var ni hittar mig när jag blir avstängd. För det kommer väl successivt bli att jag går över till Swebtube nu. Och jag vill tacka alla som stöttar och hjälp gärna till. Ni behövs mer än någonsin, så kör vi så det ryker helt enkelt. Tack!